Hej allihopa och välkomna till många procent, 50%. Jag måste ladda den där kameran. Hoppas ni mår bra. Jag har haft en väldigt intensiv morgon för jag har spelat in lite samarbeten. Jag har grejat och donat och nu ska jag torka upp en kaffefläck på golvet här. Det är fascinerande hur det kan hamna kaffefläckar på golvet som inte torkas upp. Ja, men klockan är nu snart 1, vilket är väldigt långt in på dagen. Jag ska snart åka och hämta Chloe i skolan som slutar 1:30. Och sen ska jag hämta Hailey i skolan som slutar lite efter 2. Och då ska hon åka till Kungahälla för att köpa en present till Lilly som fyller år idag. Hon fyller 12 år idag. Så hon ska hon kommer köpa present till och jag och Chloe ska åka till vårat lager och kolla efter leksaker. Jag tror i och för sig att de flesta av våra leksaker eller barnens leksaker är uppe i Lödöse för mamma och pappa. Så dit hade vi också behövt ta oss. Men jag behöver också åka till Kungahälla idag för att köpa doppresenter. Vi ska på dop imorgon. Men det som Chloe känner nu med sitt rum som ni ska få se här är att hon vill ju då ha lite leksaker i sina fack här. Nu är de ganska fulla ändå, men det finns plats. Men det blir bra, jag tycker det blev... Oj, här ligger hennes telefon. Det kanske vi skulle ta och ladda. Det är nog ganska så dåligt laddat, såg jag. Men det blev väldigt, väldigt bra med de här byråerna. Hailey är urusel på att bädda sin säng. Det är jag som gör det varje morgon. Nu har jag inte gjort det, för jag har haft fullt upp. Jag la till och med strumpor till den här i morse, så här har du. Men någonstans så känner jag att hon själv kan bädda sin säng på morgonen. Så, oj, här har vi legat med fullt med hår i sängen. Men det blev sjukt bra. Vi ska försöka få upp lite tavlor i helgen. Få upp den här bland annat. Och Hailey har ju verkligen mycket plats att fylla i sina lådor. Men vi har ju som sagt också en hel del att hämta uppe i Lödöse hos mina föräldrar. Och det som är, jag tänker så här med, jag vet när vi flyttade då för 2 år sedan, typ exakt idag, är ju att barnen har ju liksom växt ur de leksakerna som de hade då. Så mycket kommer att bli, för att liksom gå igenom lådorna och sen så får vi skänka bort väldigt mycket. För att jag tror som sagt inte de kommer vilja leka med dem. Men ja. Det är det som händer, det är fredag idag. Fredagsmys, tacomys, ridmys etc, etc. Jag har inte berättat det heller, men för er som har följt oss vet ju att Chloe har lite stora halsmandlar och har lite problem med sina halsmandlar, vilket har resulterat i att de ska opereras bort. Vi har inte fått en operationstid, men det kommer att ske inom tid. Och innan vi hade beslutat om det här kändes jag, men det känns så självklart och det kommer göra jättebra för henne och sådär. Men nu när jag tänker på det så känner jag bara, vi skiter i det. Både för att jag tycker att det är obehagligt att behöva söva och också risken med en operation. För det finns faktiskt risker med... Min klocka bara... Jag kan tyvärr inte hjälpa dig med det. Nej, men så att jag... Men vi har ju inte fått någon operationstid nu. Och jag förlitar mig såklart på att de vet vad de gör och sådär. Men oron finns ju alltid där. Men det är många som undrar vad är de ska operera. Och det är alltså hennes halsmandlar som ska opereras bort helt. Ni får gärna kommentera om det är någon som har gjort det. Om det kan lugna mig. Har ni skräckhistorier så håll dem för er själva. För jag känner inte att jag vill lyssna på dem. Men solen skiner idag, det är i skuggan -1, men väldigt, väldigt varmt och härligt i solen. Vi ska nog försöka att rida kanske lite på ängen, eller så rider vi ut i skogen. Jag tror kanske det blir skogen. Gud vad det låter, vi måste fixa en dörr in till tvättstugan. Det är torktumlaren som låter, jag håller på att bära upp fortfarande saker från lilla huset hit upp. För allt, det finns fortfarande lite grejer kvar där. Men det känns som att man har ju aldrig tid. Jag kan inte göra det själv för att det är alldeles för tungt.
Och sen på eftermiddagarna så har vi ju noll tid kvar. Jag förstår inte hur folk får ihop sina liv. För jag får verkligen inte ihop mina liv. Eller mitt liv. Vårt liv. Hej. Hej. Rut bara, jag får ihop mitt liv. Bara jag får vara och ligga i din famn och bli kliad. Så får jag ihop allt. Då du hade behövt göra, Rut. Du hade behövt borsta tänderna. Mm. Jag måste köpa en liten mjuk barntandborste till dig. Det är konstaterat att små hundar har sämre tandhälsa än stora hundar. Men det hon är liksom mycket äldre. Kolla här nu. Hej, kan vi få plats allihopa i ditt knä? Rut bara, jag var först. Nej men Rut har mycket sämre tandhälsa än vad Mandy har. Och de sköts ju på samma sätt och allting. Men Rut har redan nu, hon är liksom 1,5. Jag måste kolla på dina tänder. Redan fått liksom lite tandsten och Mandy, hon är ändå 4 år och det finns inte en tillstymmelse till tandsten. Nej. Ingen tillstymmelse till tandsten. Nej. Ja, yes. Så vem är hon? Vem är du? Lilla Rut. Trut. Jag kollar på tänderna. Tandsten. Måste få bort dem. Ja. Nej, så att nu ska jag ladda kameran och jag ska försöka fixa och dona lite innan jag ska hämta Hailey, Chloe och sen Hailey och sen så är det fredagsmys! Ja, nu kör vi. Nu kommer ni tycka att jag är en riktigt liten latmask, men jag tog en powernap från klockan 1 till nu, klockan 1:30. Så, nu ska jag hämta Chloe, så ska vi åka till Kalle Glader och kolla om vi kan hitta någonting spännande där. Det finns alltid skojiga saker på Kalle Glader. Jag hade varit lite sugen på att åka upp och överraska mamma och pappa. Kanske att jag och barnen gör det. För jag saknar dem så sjukt mycket. Jag tänkte på det senast förut. För nu har jag inte träffat dem på typ en månad. Och att inte ha träffat sina föräldrar på en månad var skitjobbigt. Jag som sagt saknar verkligen dem jättemycket. Tog jag ju mina skor idag också, den lilla jäkeln. Det gjorde hon. Jag är också lite jobbigt över att över att barnen växer. Jag gick och kollade lite nu på Dolly över liksom våra 4 år vi har haft henne. Och hur Hailey har växt från att vara liksom pytteliten till att vara liksom stor. Till och med så stor så att hon snor mina skor. Nu får vara kvar i den här katten, för jag vet inte när jag kommer hem riktigt. Stanna där. Och det är faktiskt smärtsamt att de växer. Vilket de ska göra såklart, men det är också lite smärtsamt. Men nu ska jag åka hämta Chloe och sen så åker vi till Kalle Glader. Det gick inte emot mig. Så, nu har vi hämtat lite grejer på Kalle Glader. Och vi ska överraska mormor och morfar. Jag tror vi gör det. Vi ska gömma oss. Vi ska bara åka och rida först. Medan det är ljust. Ja, och så ska vi åka och köpa. Ska vi ringa till pappa och säga att han måste placera det lite. Till Frida och Patrik. Nej, till bebisarna. Barnet. Isabel och Alexander. Sätt er ner nu. Va? Frida? Ja, och Patrik, deras barn. Ja, men du sa Frida och någon annan. Nej, Alexander. Nu kör vi. Tjena. Jag glömde av att vi har typ den coolaste Hailey i världen. Nej men tjenare. Akta mina grejer där. Ja, ta dem då som det är så bra. Är det det? Det är bra. Ja. Och tillbaka till KC. Ja. Och så ska vi rida. Nej, det gör vi sen. Jo, vad äckligt det luktar i mina. Ja, det är Chloe. Hon skulle inte driva Kalle Glade. Mm. Ja, det står lite grejer där bak. Lite vagnar och så. Hillig, du får inte shoppa med mig. Nej. Ska jag inte hoppa med dig? Du ska shoppa. Chloe, sätt dig ner. Du ska shoppa med en kompis. Ska jag? Skulle inte du shoppa med Hilma? Nej, hon kunde inte idag. Hon skulle rida tydligen. Jaha, ja. Ja, men då får vi shoppa vid då. Ta en fika kanske också. Ja. Gärna. Och så här rider vi ut. Hillig, det är Calypso. Där dollan. Hillings! Rut och rut. Vänta. Det var när jag skulle se morgonfodring. Mm. Eller släppa ut hösten alltså. Rut kom då, hon bara. Hur var det i skolan? Det var bra. Ja. En sax. Vad gjorde ni då?
Jag och Hilma fortsätter måla på våran... Hilma filmar fortfarande. Jag vet. Våran så här... Den som visar hur dålig klimaten är. Ja, bra. Du, var Lilly glad för DDM-et så länge, eller? Ja. Tog du tillbaka det? Mm. Bra. Ah, ja. Doppresent, present till Chloe. Dopp! Ja, men vi ska ju på dopp imorgon när du är på kalas. Mm. Men, Lily. Vet du vad jag sa till Lilly? Jag bara, om du inte på det hela dagen, då smiskar det. Det är bra. Ja. Sen tar vi rider ut. Det är hårt i backen, så vi tar klätterbacken idag igen. Mm, det är bra. Jag älskar den. Vilken höst? Du är det Calypso, det är den och jag bäst. Galopperar upp för Dolly. Så då Dolla! Ja. Ja, nu ringer min mamma här, nu får jag svara. Hejdå! Mamsi mums. Mamsi mums. Väldigt gott med en fika. Så rider vi ut sen. Ja, så, nu är vi klara för idag och nu ska vi skynda oss hem för att gå ut och rida en sväng och sen då förhoppningsvis åka upp till mormor och morfar. Chloe sa att hon var väldigt trött. Ska se om hon pignar till lite. Hon går längst bak här, lite halvglå, men hon kanske behöver gå och lägga sig istället. Och så får vi ta och gå ut med hästarna. Vi får se. Hej Calypso. Du fin kille. Jaha. Går det bra Chloe? Jag kan ta lite mönnborsten på ryggen där hon är jättefälsig. Vad ska du ta där? Mandyborsten. Nej, men vi skiter i det. Vi tar och går ut nu. Ta... Vi vet att hon blir helt ren först, så kan vi ta det sen. Det är kvar att man tar med hundarna, men de får faktiskt gå med. Så jag bärar ut om vi kommer någon. Hundarna får gå med. Ja, men ska man se en sak i kameran? Ja. Ja, när jag var liten så såg jag ut. Nej, när jag var liten såg det ut så här på foton. Nej, nu ser jag inte det som tur i motljus. Så här såg jag ut. Jag ska dra sadeljorden på henne bara. Man lär ju sig det där Chloe och vänjer sig vid att hon kan vara pigg och så. Men du kan ha lång tygel på henne nu, hon behöver inte ha kort tygel. Calypso. Roligt du går Calypso. Alltså han är så on fire. Nu får du ta det lugnt upp här Chloe. Lugnt, luta dig framåt. Bra. Jag går bakom mig. Gå lugnt för det är hårda stenar och sånt. Lugnt. Alltså man märker att det är ute där en jakthund. Hon tog sig en vända i skogen kan man säga. Det går ju så sjukt mycket vildsvin i våran skog. De har ju bökat överallt. Otroligt ändå, för jag menar jag är ändå 35 i år. Och inte uppväxt med vildsvin. Och nu finns det vildsvin. Men så här, var kommer de ens ifrån? Men i alla fall, vi mötte inga som typ var. Men hon tog sig en vända i skogen. För att leta upp vildsvin. Men det hon är ju mer, håller sig in till mig. Vilket är skönt. Men nu är klockan 16:38. Ja! Ja, nu kommer jag på en till sak vi skulle... Kom hit! Hit! Om vi åker ut med mamma då, om vi ska köpa med oss mat. Jag har så mycket idéer här nu. Jag vill som sagt överraska dem. Kanske att man skulle köpa med sig från typ Mr. Johanssons eller någonting. Mm, ja, nu har jag massa idéer. Det jag ser bara, klockan var 25. Det är ljust. Och soligt och fint. Så jag hade varit så här alla dagar. Då hade livet varit så mycket enklare. För att kolla med vädret så ska det vara liksom helt okej imorgon. Blåsa ska det. Sen ska det regna på söndag. Men sen ska det vara helt okej igen. Så det är ändå skönt. Sida. Hon här förstår i alla fall att hon ska gå med sin matte. Men det är Sida. Jag går Sida. Så duktig på att gå fort. Rut, not so much. Nej, stanna här. Kan ni sluta bussa Rut på djur? Jag hörde er. Vad sa ni då? Jaha.
Ja, det var ju bra. Gud, man ser verkligen hur mycket högre Calypso är än Dolly. Alltså det är ju otroligt ändå. Ut i vildmarken. Men kolla vad vacker himlen är. Det gäller att inte vara mörkrädd när man går i, eller när man bor så här. Nu är det ju ljust, men här går jag ju på morgonen när det är kolsvart. Så det blir en sån bra stig här mellan skogen och huset. Eller mellan stallet och huset, så är det våran skog. Och här har jag tänkt göra ett, antingen ett fårhägn eller ett häng för pinglan och pinglans föl. Jag tror det kan bli skitbra för dem att gå här. Framförallt så är det lite skyddat, inte så mycket mat, men ändå så de har lite att pilla med. Men får är också otroligt bra att ha på sådana här ställen. För de gör ju rent. Det blir så ordning. Men shit vad den här stigen börjar bli fin här nu. Som jag går på varje dag. Men nu ska vi åka till mamma pappa. Det blir så kul. Nu är de snabbare med dem på elsparken. Men de kommer att ha svårt att komma upp i backen. Den har nästan ingen batteri. Oj, oj, oj. Katso. Hej, Elisen. Tungan ute. Det är så gott. Det är så gott. Vi ska in och släcka Chloes strålkastarlampa. Vi måste ju ta B-korten då. Ja. I lördags och jag har köpt med mig sushi. Snart är det här. Stänga dörren. Ja. Den här huset är ju faktiskt snart till salu. Nästan ja. Lite ledsamt. Ja, de ska ju flytta. Jag vill inte det. Nej. Hej! Hej! Går det bra, Chloe? Så, hemma igen. Och när man precis känner så här, ja, men du kommit i ordning lite här hemma. Då fylls det på med massa lådor. Med massa tavlor. I och för sig är väldigt roligt att få sätta upp. Men det ska portioneras ut lite här och var. Det är liksom massa tavlor från Emelhuset. Ja. Sen har vi tavlor nere i lilla huset också. Kolla vad bra. Åh, gud vad gott de ligger där då, Chloe. Åh, vad mysigt. Men nu gäller det att man håller lite ordning på sina saker. Så att man inte bara slänger allting kors och tvärs, högt och lågt. Nej, det är inte. Nej, så det här blir bra. Jättefint. Nej, men de här tavlorna på barnen till exempel som vi hade i förra huset. De ska vi sätta upp. De här, när de ligger och är så söta. Långknapp, fisarna. Sen har vi Göteborgstavla, vi har New York-tavla, vi har en jättefin tavla från mormor och morfar. Sen har vi den här, som sagt, jättefina tavlan. Och vi har den jättefina tavlan. Så vi har ju sjukt mycket fina tavlor som vi ska sätta upp lite här och var. Nu ska min man förstå att det här inte är en upphängningsplats, utan det här är för gäster. Vi hänger upp dem inne i... där inne. Går det färdig? Ja, jag ska ju fira Lilli imorgon, så jag låter så enkelhet har gjort hela dagen. Det blir jättefint. Nej. Den jackan hänger du in sen i garderoben längst in. Okej. Okay. Jo, det gör du. Jag tycker att katterna har ett extremt dåligt bordskick. Så du inte så blunder. Här går man och så får lägga upp det, så hör man hur det prasslar här inne. Hej. Ska du också gå och lägga dig? Ska du också gå och lägga dig? Ja, ska du också gå och lägga dig? Ja, nej, nu är det dags att gå och lägga sig. Oh. Alltså det som är kul såklart med alla dessa lådor är att det är saker vi liksom har lagt ner för 2 år sedan som vi packar upp. Det är också så här, herregud vad mycket saker man har sparat på som man absolut inte behöver ha. Och som barnen har växt ifrån, det var så jag plockade upp så här Barbie så här. Och Chloe bara, det vet jag. Nej, okej. Okay. Så att mycket har vi plockat upp såklart, som blir skitbra, och mycket har vi bara så här skänkt undan. Men nu ska vi sova, imorgon är det dop för en kompis till mig, barn.
Och Hailey ska på kalas. Och sen så ska vi, jag och Hailey, åka på lite hemliga äventyr på eftermiddagen. Jag tror inte det blir någon vlogg just imorgon. Men vi kommer vlogga på söndag istället. Vilket är... Det var något på söndag. Ja, det är gymnastik, men... Det var något annat, jag kommer inte på vad det var. Men det blir en vlogg ändå. Jag ska försöka fixa för lite dörrar och så. Och handtag och tavlor ser jag mest fram emot. Jag måste se vad jag behöver köpa för att sätta upp tavlor. Jag behöver nog någon plugg och något för att de ska hänga uppe. Men här bakom tänkte jag att vi skulle hänga upp bilderna på barnen. Det blir snyggt. Men nu, tack för att ni tittat. God natt från mig och Jut. Nu ska vi gå och lägga oss grejer. Och så ska jag försöka hitta en tandborste ut också. Ja, tack för att ni tittat. Vi ses imorgon. Hej då!